I tidigare avsnitt så bad ju vi er att skriva förslag på vad vi ska göra här på kanalen. Och under hela dagen så ska vi försöka avhandla så många förslag som vi hinner. Så jag tänkte scrolla igenom lite på kanalen och se vad vi har. Fläskfilé. Ja, men ta den. Vi måste fortsätta för fan. Ta den. Så där. Då ska vi se om vi hinner med någon till idé kanske. Ska vi se vad ni har skrivit här. Leva en dag som Sveriges bästa rörmokare. Ja, den idén har vi faktiskt gjort här på kanalen. Vill ni se det så kan ni kolla länk i beskrivningen nedanför. Det räcker med att jag gjort det en gång. Fy fan. Ska vi se. Här, lev en dag som Rille. Rille är ju en, ja, vi får kalla han en hantverksprofil här på kanalen. Vi kan väl ringa och kolla vad han gör. Ja, Rille. Tjena, Rille. Tjena. Det är Claes, hur är läget? Ja, men det hör jag. Jo, men det är bra. Ja, vad härligt. Du, jag tänkte fråga dig en liten grej. Hur skulle du säga att en vanlig dag för dig ser ut? Ja, men vanlig, den ser ganska likadan ut varje dag i stort sett. Klockan ringer klockan 5. Ja. Går upp och äter lite frukost. Sen har vi, jag kör en del träning som du vet. Ja, jo, jag vet det. Vi brukar samlas bort i Ritorp. Och så kör vi lite hockeyfys klockan 7-8 på morgonen. Det är mycket sprinter upp för backar. Man springer allt vad man har upp för en backe. Och sen joggar lite ner, så springer allt vad du har upp. Så håller du på så en 20 minuter ungefär. Mm. Och sen, kul. Så det så käkar vi andra frukosten. Sen har alltid lunchpass. Det är riktigt jävla jobb. Det är precis innan man på kräk som man mår som bäst. Ja. Ja, men då efter det då är liksom träningen finito för dagen. Nej. Eller? Efter det så har vi en annan fyr som vi går på och kör som en liten bootcamp. Ja. Jag vet gärna med och träna lite. Det vore kul. Prova att vara med för en dag. Ja. Det skulle passa bra. Men fan, nu är jag ute och åker. Jag tror ja, men vart är du någonstans då? Så kan jag... Nej, men jag är ute och åker. Nu, jag vet inte. Det är någon tunnel här. Nu hör jag inte. Jag hör ingenting. Ja, vi kan ju, jag tycker vi spar. Leva en dag som Rille. För till, ja. Då ska vi se här. Låt en hantverkare jobba på kontor en hel dag. Ja, det går väl att ordna. Tjena! Tjena! Jaha. Hur är läget? Ja, det är bra. Ja, jag tänkte att du skulle få hänga här på kontoret en dag. Jaha. Ja, så det är bara, ja, du... Ja, du kan väl sätta det där så länge. Och så sen... Det är bara att känna sig som hemma. Jaha, vad ska... Ja, men idag ska du vara här på kontoret och byta liv. Det blir bra. Du gör det man gör på ett kontor. Du kommer... Det där löser du. Okej. Okay. Vi ser här. Bygga hos en kändis. Det kan vi absolut ordna. Tja! Alfred Svensson här. Ja. Ta på den. Men, sätt på den där. Ja. Bra! Ja, då är vi hemma hos Alfred. Alltså, jag är inte med här, Claes. Jag sa ju nej. Nej, men alltså, nu, det kommer gå jättefort. Kommer massa nej, men det går, hörru, det går jättefort. Ja. Hörrni, jag tänker det så här. Det går väldigt fort. Ja, men jag tänker direkt när jag kommer in. Min spontana känsla är ju att man kanske ska sätta upp. Ja, men säg 2-3 giktskivor så här, enkel gips. Och så kan vi sätta tapetvåder och sen ett barbord här. Så kan ni liksom, då kan ni ha i köket till annat. Då kan ni kanske ha kontorsplatsen i köket. Vi har ju precis rivit den väggen. Öppnat upp här, så där vill jag inte ha en vägg.
Nej, men ja. Alltså jag vill inte ha någon, jag är jättenöjd med hela lägenheten. Så jag vill inte ha någonting här. Jag vill inte ha någon bygg... Kolla här då. Golvet. Man skulle kunna ta hit en slipmaskin lite snabbt och bara slipa av det och kanske betsa det med någon annan färg. För det är väldigt mörkt. Alltså, när det är så här mörka golv så blir det liksom att rummen känns... Jag tycker det känns väldigt det är kvävande. De var ljusa innan och vi har gjort dem mörka. Ja. Alltså, allt här är nytt, Claes. Alltså nu, jag hinner inte med det här. Men någon möbel då? Nej. Jo. Nej, men det räcker. Men alltså, nej, men jag är nöjd. Alltså det är bra, jag hinner inte med det här nu, Claes. Varför då? Ja, men du kan inte komma hit. Du ringde ju. Jag sa det. Ja, men så här är du ju för fan jämt. Sluta nu. Kom igen. Ja, men jag har inte tid. Nu är vi hela teamet här. Du måste väl kunna bjuda lite. Alltså det här. Tänk om du skulle sätta upp en... Alltså vi bygger en loftsäng här. Loftsäng? Ja. Varför då? För att vi ska bygga något. Alltså vi är här för att bygga... Det är ett byggprogram. Ja, men jag vill ju inte ha något byggt. Jag vill inte bo i en loftsäng. Varför skulle jag... Snälla nu, lyssna. Loftsäng och så under loftsängen, då kan vi snickra ihop ett kontor. Så kan du ha skrivbordet det här. Ska du snickra ihop ett kontor? Ja. Nej, det vill jag inte. Alltså nu, nej, det vill jag absolut inte. Jag hade tyckt att det var schysst. Ja. Ner med kristallkronan upp med loftsäng. Nej, så, nu får det räcka. Nej. Men nu får det räcka för fan. Jag har ju sagt att jag inte hinner med det här skiten. Ut. Så, ta med den här också. Ja. Den vill jag inte heller ha. Nu räcker det, Claes. Ja, men vet jag sa i telefonen att jag inte hade tid. Vi kan sätta upp en dörr här. Ja, men den har ju också tagit ner. Det var en dörr där som jag tagit ner. Jag inte ha. Kan jag inte bara få sätta upp en för programmet? Nej, för fan. Det tar en kvart. Ja, men då får ju ta ner den direkt. Och jag har inte en kvart. Jag har ingen tid. Jag har en halvtimme ska jag vara på möte. Nej, nej. Nu får du gå ut. Nej. Ut, för fan. Alfred. Ut. Du också. Jag skulle låta dig bygga. Ja. Hos mig. Nej, det skulle du absolut. Jo, det skulle jag. Fan, lägg av. Varför är du så här för? Du, lägg av. Det här ska jag. Där kommer jag. Det här kommer jag komma ihåg. Kom ihåg mig. Fucking idiot. Ska du ha den här också förresten? Tack. Varje avsnitt så lottar vi ut en sån här fantastisk fin tröja. Och det gjorde vi även den här gången. Den här gången så är det Jasmin Strålman som har fått äran att få hem den här gosiga tröjan hem till sig. Och vill du ha chansen att vinna den, ja, då prenumererar du på kanalen. Det är inte svårare än så. Och Jasmin, för att vi ska få kontakt med dig så vore det bra om du kunde mejla till hantverkare@beijerbygg.se. Härligt va? Då väljer du först kund, då går in om du frågor, går in här och sen så klickar du dig till rätt projekt. Då måste du se till att du har tidrapporterat och det får du backa ur, välja tidrapportering, välja datum och sen tar du då projekt och kod. När du har fört in det, går du tillbaka kund, till projekt och in på dina timmar och, vidare, och sen så du vill spara som till det. Printa ut det och stämma in rätt och vad du har för totalt inköp på projektet. Ja. Ja, okej. Okay. Det är lugnt. Yes, då ska vi se vad ni mer har skrivit här. Klart som korvspad att ni ska testa åka bob. Bob, det är en sån här kälke, eller? Ja, alltså ja. Det är egentligen en hantverkskanal det här, men... Och det är ju sommar, men vad fan... Vi kör. Helvete. Ah, märkligt. Fy fan. Fy fan i helvetet. Fan vad vidrigt. Herregud. Tusen tack. Ingen fara. Det var kul. Ja. Fan, jag har puls. Ja, då har vi åkt rådel och det var ju väl kul tycker jag. Det får 4 glassar av 5 möjliga. Men dagen är inte slut än. Jag tänker att vi ska fortsätta med saker som ni vill att vi ska göra. Det är många som har skrivit att vi ska hänga med ställningsbyggare. Så jag tänker att det kanske är nästa grej vi ska göra. Vi letar upp ett gäng ställningsbyggare och så hoppas vi att det inte är högt upp.
För det tycker jag inte om. Och nu ringer Rille också. Det tar vi sen. Julen. Så. Vi har insamling till Roger. Ja. Har du lust att... Roger? Ja, just det. Ja. Ja hörni, då har jag letat runt och äntligen har jag fått kontakt med en ställningsbyggare. Han heter Dragan och han är här någonstans i buskagen. Vi går och kollar. Tjena Dragan! Tjena Claes! Hur är läget? Det är bara bra, själv då? Ja, det är bra! En äkta ställningsbyggare. Precis. Varför tror du att det är så många som vill att du ska hänga med ställningsbyggare? Det är ett spännande jobb. Det är ett höga höjder och folk blir lite så här, intresserade av hur ser det ut uppe och hur gör de, hur fixar de. När du säger höjd så tror jag även att det är många av våra tittare som vet att jag är lite höjdrädd. Mm. Så det kan vara det. Du behöver inte oroa dig, du är med mig så du är säker. Är du säker? Ja, 100%. Ja. Vad är det ni har byggt här? Den har vi byggt åt en kund som kommer göra solpaneler där uppe på taket. Jag tänker så att du som jobbar så här på höjden, blir du aldrig höjdrädd? Alltså... Höjdrädd och höjdrädd. Man ska alltid respektera höjderna. Ja. Ramlar du från den här ställningen som är 20 meter eller den som är 40? Stendöd. Är man stendöd igen? Man är stendöd. Precis. Ja. Från 2 meter kan man ramla och, ja, och dö. Där börjar min respekt. 1,5 meter, då börjar jag känna respekt. Och där ska man hålla sig också. Ja. Men kommer vi gå upp och titta? Ja, ja, absolut, absolut. Sen kommer du hjälpa mig att repa. Jag kommer stå där uppe, sen kommer du... Ja, jag kommer säga till dig vad vi behöver. Sen får du komma upp. Får vi bygga en liten fikabord så kan vi fika där uppe. Och jag med kaffe och bulla. Perfekt. Det är perfekt. Men då sätter vi igång. Absolut. Så. Perfekt. Kolla, ser ni? Nu är jag ställningsbyggare. Precis som ni ville. Så då går du upp och så börjar jag beva upp skiten. Precis. Då kör vi. Absolut. Det känns härligt det här. Okej, kolla, det är ändå ganska högt. Går det bra? Ja. Claes, är du redo? Jag är redo. Yes, men då kör vi. Så ja. Det är tungt. Satan. Nu kan du släppa. Ja, men jag tycker jag Dragan har ett jävligt bra samspel. Säg till om du behöver hjälp. Ja, det går bra. Då har vi allt här uppe. Ja, men vad fint. Grymt bra jobbat, Claes, alltså. Ja, jättebra jobbat, va? Eller hur? Jag är imponerad. Ja, det är verkligen. Ja, men härligt. Ja. Då går vi upp. Yes, det gör vi. Titta inte ner, utan det är alltid, titta alltid upp. Ja, fy fan. Det här måste vara mer än 14 meter. Va? Nej, det är det inte. Fy fan. Ja, men du Dragan, nu är vi på 14 meters höjd. Mm. Vad är det högsta som du har byggt på? Högsta var det 40-43 meter var det som jag själv har byggt. Då måste du väl ha känt att du är lite skall. Ja, man är jätteskall. Det är vad man än säger. Så här, man vet att man är hela tiden kopplad, men ändå det känns jobbigt. Fan, jag skulle fan skita ner mig om jag skulle gå till jobbet och vara på en sån höjd varje dag. Ja, men det är många som har det. Det är ju folk som har klättrat 2 meter och varit rädda och bla bla. Nu jobbar de på jättehöga höjder utan någon som helst problem. Då tänker jag, vad är det bästa med att vara ställningsbyggare och vad är det sämsta? Den här är bästa. Man kommer hit, jobbar efter kanske 2-3 dagar så byter man hela tiden olika platser och det tycker jag är bästa med den här jobbet. Jag personligen skulle aldrig kunna tänka mig jobba någonstans på något kontor eller någonstans där det är instängd och jag måste sitta någonstans på ett och samma ställe. Och sämsta är just det vädret. Just nu står vi, det är jättefint och sådär, men när man kommer på morgonen och det har snöat till exempel hela natten och så har det blivit is här, då börjar man bli lite skakig. Då blir man skakig. Ja, Claes. Ja. Då är det dags att bygga bord och stolar. Yes. Ska vara en riktig... Har du plockat ihop det här bara för min skull? Ja, precis. Fy fan, jag kan hjälpa dig, sådär ja. Nu har du allt. Kolla här. Ja. Fullt kittad. Yes. Den här är det stolar. Ja. Vart skulle jag ha dem då?
Ja, men då skulle jag nog, jag skulle ha själva bordet här. Precis. Och skulle ha in stol här. Precis. Och in här. Perfekt. Där i den här. Toj, toj lite. Så ja. Det är fan vad skönt. Perfekt. Då är den andra stolen klar. Oj, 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 bästa. Och så är det då bordet. Precis. Så. Perfekt. Kolla. Se på fan. Mm. Utsikt. Ja, precis. Solen skiner. Solen skiner. Du och jag, Dragan. Precis. Ja, förlåt, det ringer bara. Kolla vad det är. Ja, det är Rille som ringer igen. Det är en kille han håller på att jaga om hela dagen. Ja. Men annars då, vad tycker ni om liksom andra hantverkare? Är det några ni har ett ont öga åt? Eller? Åt alla. Vi gillar inte någon. Varför då? Nej, men det är till exempel om de ringer till oss och säger att nu ska ställningen ner, bla bla bla, så kommer vi. Så står det massor med högar med skit från massor med plifor och skit. Målarfärg. Målarfärg och sånt. När vi kommer och ska riva så ska det vara rent. Det ska vara bara ställning. Men det finns ju massor med som... Fan, det är Rille. Va? Nej, jag jobbar som ställningsby... Ja. Fan, Dragan, jag måste kila, tror jag. Jaha, du måste gå, va? Ja. Ja. Men det var en jävla ära att få komma hit och hänga med dig. Ja, verkligen. Det var kul att träffas. Tack så mycket. Jättesnällt. Tack, tack. Var rädd om dig. Ja, detsamma. Hur fan hittar Rille mig? Tja. Tjena. Hur fan hittar du mig här? Ja, men fan, du svarar inte när jag ringer. Jag har försökt ringa hela tiden för att ringa Beijer för att få tag i dig. Ja. Ja, men jag har hållit på. Det är en halv dag ungefär kvar som du kan hänga med mig. Nej, men alltså, vi ska börja repa här nu. Vi kan inte... Nej. Kom. Vi har ingen tid att spilla. Vart ska vi? Ja, men, vi har ett litet utegym här som vi ska börja med. Vi börjar lite mjukstart. Skur upp så här. Enkelt. Typ 20 stycken. Då tar man här. Så går man enkelt. Vänder här. Så. Så går man 6 stycken varv. Uppvärm. Kom igen. Nästa. Enkelt komma upp här. Och sen neråt, upp, neråt, upp. Kan du göra hur många du vill egentligen. Vad är det som händer? Jag tror han drog. Varför då? Vi är mitt under ett pass. Ja, men det kanske var lagom ändå. Du får säga det som Claes brukar säga. Vad är han brukar säga då? In och likea, prenumerera. Jag tappar det. Prenumerera, följ. Kommentera vad ni tycker om att han drog. Shit.